Jag har precis vaknat och gått upp. Men idag ska ni få hänga med mig hela dagen. Och vi ska tillsammans testa massa mat från Lidl. Så vi börjar med frukosten. Jag har köpt ett te. Black tea masala chai. Så jag tänkte vi ska göra någon form av chai. Och till det så ska jag äta en croissant. Jag ska låta teet stå och dra lite så det kan ta åt sig alla smaker. Så under tiden tänkte jag att jag ska försöka fixa till croissanten lite. Jag köpte en av deras såna här färdigbakade igår. Så den är inte så här fullt fräsch och färdig. Så jag tänkte att jag typ ska bara mikra den lite med typ en liten burk med vatten i också, så om jag kan få liv i den kanske. Alltså det blev faktiskt jättebra, den blev mycket mjukare och känns typ så här lite nybakad. Jag tänkte att jag ska köra lite suketter i teet för att få lite sötma. 1, 2, 3 typ. Och så i kaffe. Så här har vi hela frukosten. Alltså jag äter typ aldrig croissanter. Det är väldigt sällan. Men jag tycker det är så himla lyxigt. Det känns som det är så här en hotellfrukost. Men jag tänker vi testar teet först. Jag låter alltså tepåsarna kvar så att det blir mer smak under tiden. Jag har för mig att jag kanske har smakat det här teet innan. God smak. Så, jag tänkte jag ska dela denna. Det smakar inte så mycket som en croissant så. Jag har faktiskt plockat fram den här boken. För jag tänkte vi kan göra den lite roligare. Choco Duo. Detta är också en Lidl-produkt. Så här typ hasselnötskräm som är både vit och brun. Se hur det smakar med det. Alltså så här, om det är en riktigt god croissant så är den ju god att äta bara som den är. Men jag känner att den här behöver något extra. Här har ni dagens outfit. Jag ska bara ta och städa lite i köket, plocka undan lite. Och sen så tänkte jag faktiskt att jag ska köra och handla några grejer som jag behöver. Ni kan få en liten snabb haul här i bilen bara. Jag köpte sopsäckar. De var på extra pris och eftersom vi kommer att flytta inom snar framtid så passade jag på. Jag tycker alltid det är mycket lättare att packa alla kläder i sopsäckar. Alltså det vill inte stå upp. Jag tycker det är lättare att packa kläder i sopsäckar. Även så här kuddar och lakan och sånt skit är också lättare. Jag köpte munskydd för när jag filar mina naglar. Vill jag använda det. 3 kexchoklad för jag blev jättesugen med kexchoklad när jag såg det. Och sen det jag skulle köpa egentligen. Det var post-it-lappar och sån här refill till min penna. Jag är hemma hos min lilla Selma igen. Och jag tänkte faktiskt att jag ska ta och göra lunch. Och jag hittade en sak som jag bara... Det här måste jag testa. Och det här kanske ni inte vet om mig. Men jag älskar tomatsoppa. Jag tycker det är så jävla gott. Och jag hittade den här så här färdig i burk tomatsoppa. Med grädde och solmogna tomater. En portion 5-6 minuter. Eller cirka 3-4 minuter i mikron. Så ja, vi testar väl det här. Ska vi vara lite så här wild and crazy och göra den i mikron?
Varför inte? Jag älskar att använda mikron. Det blir mindre disk, så... Ja. Jag är all for mikron. För den plats här. Sådär. Ni får leva med lite bakgrundsljud idag, för det är lördag idag. Jag brukar egentligen inte spela in på lördagar, för då är Sebbe hemma och han tycker om att spela och sitta och streama. Så jag försöker ju alltid vlogga så här mitt i veckan när jag är ensam hemma själv och han är på jobbet. Men jag har ju varit sjuk den här veckan, så jag får ta igen den nu på helgen. Så ja, det är han ni hör i bakgrunden. Något som jag kommer ihåg att vi alltid fick i skolan, det var... Alltså när vi fick tomatsoppa, det var så här färsk ost som man kunde lägga i soppan eller ha på knäckebrödet och så. Så fan, nu slängde jag förpackningen. Men det här är Lidls egna i alla fall. Den hette typ så här whipped cheese med örter. Så vi testar. Jag ska ta typ så här en matsked av den och lägga ner. Så låt oss provsmaka det här. Jag tänker att jag kör en där jag har med osten, sen en utan osten. Där är lite så här bitar i den. Mm. Det var god kombination med färskosten. Nu kör vi en utan. Mm. Men alltså den var god. Helt klart någonting jag skulle säga kunna tänka mig att köpa igen. Alltså jag älskar tomatsoppa. Det är så gott. Den här dagen är inte så jättehändelserik för min del, för att det är lördag och då försöker jag oftast ha liksom så här min lediga dag i vanliga fall. Om vi inte har något planerat med att vi liksom ska iväg någonstans, så föredrar jag att typ ligga i soffan och bara ta det väldigt lugnt. Jag hade lite så här tanke på att typ börja rensa garderoben inne i walk-in closeten. Men alltså jag känner inte alls för det idag, så jag tror inte. Kanske, men jag känner för det senare. Men just nu, nej. Och just det, i morse så sökte vi en till... Oj. Vi sökte en till lägenhet i morse. Just nu lägger vi etta. Och det hade varit väldigt nice med den, för att den ligger typ på andra sidan gatan. Så vi behöver inte flytta långt. Vi kan typ gå dit med grejerna. Idag så kommer vi äta middag senare än vad vi brukar. För Sebbe har inte ens ätit lunch än. Och klockan är typ 2:45 eller någonting. Och jag är så här jättesugen på att liksom se en film. Jag blir jättesugen på att se Jurassic Park. Och då vill jag gärna äta min liksom snacksbricka som jag har köpt. Så jag hittade lite så här roliga saker. Ost, för att jag, alltså jag är ostälskare. Så vi har en italiensk ost. Den här. Sen så har vi en fransk bundost. Spännande. Så de ska bli spännande att testa. Och sen så hittade jag även de här. Det här är så här fyllda paprikor. Jag tror typ det är ost i dem också. Fyllda med färskost. Med senap och honung. Och sen så har vi lite oliver. Jag tror jag ska ta en skärbräda. Den här. Jag tänkte först här att jag skulle köpa typ några kex att ha till, men sen så kände jag att det blev ganska mycket med liksom osten och sen paprikorna och oliverna. Så jag tror att det här räcker gott och väl faktiskt. Hur är bäst att skära den här? Jag vet inte riktigt. Jag tänkte att jag behåller både oliverna och paprikan så här i originalförpackningen. Så behöver jag liksom inte ta fram något annat. Oliverna ser goda ut. Oftast brukar jag gilla så här oliver som ni vet bara så här inlagda i typ vatten.
alltså ingen olja eller så. De här har faktiskt olja och örter. Så vi får se om jag gillar det. Nej! Oh, det rann ut på hela golvet. Jag skulle bara så här lyfta på den lite och bara så här visa hela brickan och så. Ja. Förstår det typ allt. Lite dricka till det här. Is såklart. Och ingen lyxig bricka utan Pepsi Max. Kolla här. Lyx. Okej, vad ska jag testa först? Ska vi köra typ den franska bundosten, eller vad det heter. Den var ganska mjuk. Mm. Den påminner väldigt mycket smakmässigt om en annan ost som jag tycker är väldigt god, fast den är så här mer hård. Den här var lite sötare också. Så kör vi den italienska. Den här påminner ganska mycket om brieost. Typ som en mögelbrieost lite aktigt, fast lite sötare. Så generellt så tycker jag att Lidl har ganska bra ostar. För priset så tycker jag ändå det är bra. Men det är liksom inte, alltså jag jämför alla ostar med så här ostbutiken i Helsingör. Och där är liksom osten perfekt. Perfekt. Så den är ju liksom inte där, men den är också typ så här en tredjedel av priset. Vi testar en sån här paprika. Se om det är gott. Jag är inte så här jättestort fan av såna här egentligen. De här var faktiskt goda. Jag tycker så här generellt att det blir lite väl mycket med själva fyllningen. Jag tycker typ det hade varit godare om det bara var paprikan och inte färskosten. Men det var faktiskt väldigt god smakkombination. Men det hade varit godare utan fyllningen. Men sen gillar jag inte så här när det är, alltså nu har jag två bitar kvar. De är så här jättestora, så här jättepaprikor. Så det blir lite så här svårt när man ska äta det. Vi testar en oliv. Mm. Mm. Alltså vad fan, länge sedan jag åt oliver nu. Jag hade så här dille på det ett tag. Jag åt oliver varje dag. Vad är det här för? Ibland vet jag inte vad jag sätter alarm för. De var goda. Jag tänkte säga, där fann jag inte olja på dem, men jordar är lite. Men inte så här överdrivet mycket, för jag tycker inte om när det blir så här, alltså när de är dränkta i olja liksom, så det bara smakar olja. Siri har vaknat nu. Vaknat för dagen. Klockan är närmare 6. Jag ska starta ugnen så den är igång, för jag ska ha pommes så det tar lite tid. Så vi kör typ nästan 200 grader. Det vi ska äta till middag är bland annat pommes, och det tar lite tid att tillaga det i ugnen, typ så här 30 minuter minst. Hej. Jag tänkte kolla över skåpen vi har under tvn. Bara se hur det ser ut där inne och om det är något jag kan ta bort. Varför har vi så mycket sladdar? Här är vår Chromecast. Detta är pommesarna jag använder, också från Lidl. Lite salt. Alltså hur har vi så många telefoner? Jag fattar inte. Det har gått 15 minuter, så jag tänkte jag ska fixa det andra vi ska äta. Det andra ska jag göra i airfryer. Så vi har 3 olika grejer här. Hur ska denna vara?
sätter man då? De här såg jag och kände att de här vill jag testa. Vegetariska nuggets med liksom grönsaker i. Så de tänkte jag att jag ska äta. Sen till Sebbe så köpte jag en sån här förpackning med chicken nuggets. De här har vi ätit innan. Eller så har jag bara ätit innan. Så det är faktiskt inget nytt. Och sen så såg jag också de här. Halloumi cheese fingers. Så ja. Jag ska också testa. Man får med sås i de här chicken nuggetsen. Jag tar 4 stycken av mina nuggets. Här har vi halloumi friesen. Jag köpte en sån här tryffelmajonnäs. Och jag tycker ju om tryffelmajonnäs jättemycket, det gör inte du. Du älskar tryffelmajonnäs. Ja, så vi får se om den här är god. Du har 2 olika. Curry-dip och sysselsättning. Jag har fan med att deras dippar inte god. Jag vet, jag minns inte. Eller jag vet inte, jag har inte testat. Med en pommes. I alla fall, får se. Det smakar mycket tryffel i alla fall. Jag ska testa min sån här nuggets. Testa att doppa i tryffelmajon. Skala till 10. Till 10. Typ en 2. De var inte så goda. Och sen så har jag de här halloumi friesen. Jag tänker du vill nog inte testa dem. Ja. Den var god för sig själv. Den var god med tryfflar. Den får nog nästan typ full pott. Så halloumi och friesen, jättebra. Goda. Den här var helt okej. Nuggetsen, nä. Men sen efter det här så har vi ju lite efterrätt också. Jag köpte 2 glassar som jag tyckte såg roliga ut. Alltså jag ber om ursäkt för min väldigt låga energi idag. Men jag är så trött. Jag glömde ta min medicin idag. Och ja, det märks så tydligt. Jag hade typ kunnat bara stänga ögonen här. Och somna. Jag köpte 2 olika glassar. Bara för att testa och se om de här är goda. Vi har cookie dough och peanut butter. Jag har aldrig testat de här smakerna innan. Jag har ändå testat ganska mycket av Lidas glassar. Och jag tycker deras glassar i allmänt är goda. Så jag har ändå höga förhoppningar på de här 2. 2 sådana här utsluta som jag skålar. Okej, det står att man ska vänta 10 minuter innan man tar av den. Åh gud. Jag kommer ju hinna somna innan dess. Åh, okej. De får stå lite för, alltså den är verkligen så här stenhård. Alltså vårt kök är verkligen så här upp och ner och vänt. Jag hade verkligen behövt städa lite här. Men jag städade faktiskt undan på diskbänken idag. Rengjorde den och plockade undan disken och så. Så jag har ändå fått undan det. Det är bara... Alltså så här, jag började ju så här, ta ut saker ur skåpen och sånt här. För att tanken var att vi skulle köpa fler så här glasburkar. För att vi skulle försöka organisera lite skåpen och sånt. För att vi behöver mer plats. För att här är väldigt dåligt med förvaring i det här köket. Alltså det är ett stort kök till ytan. Men här är typ ingen förvaring. Så jag skulle liksom så här försöka göra det bättre och grejs. Så tog jag ut grejer och liksom så här satt ut på
vår ena hylla för att se ungefär hur många burkar vi behöver köpa. Och det här var ju liksom innan vi bestämde oss för att vi vill flytta härifrån. Så det är liksom inte aktuellt mer. Nu är det liksom så här stopp. Alltså vi kommer inte köpa någonting mer här som är till hemmet. Mest för att det liksom inte så här, det är inte lönt. Vi ska inte bo här mer och vi vet inte riktigt hur det kommer att se ut senare, så det är bättre att bara vänta så vi vet sen hur vi behöver göra med förvaring sen. Alltså är det skit på linsen? Jag ångrar så himla mycket att vi inte bestämde oss för att vi skulle flytta för typ så här några månader sedan eller början på året, för att då var det liksom så här bara det suger liksom vår situation och så här, men bara vi försöker göra det bättre liksom. Och hela garderobsituationen, ni vet, när vi fick dra ut alla grejer och vi inte kunde använda den mer och vi var tvungna att köpa en helt ny garderobsuppsättning själva och hela walk-in closet-grejset och sånt här. Ja, det känns väldigt onödigt nu. Men nu när vi liksom så här tittar på nya lägenheter så har vi liksom våra grejer i åtanke att vi ska få plats med det vi har. Men det känns bara lite onödigt. Och det blir bara lite jobbigare när vi ska flytta, för nu har vi ännu mer möbler så vi måste flytta på än vad vi hade innan. Som sagt, vi ville verkligen få det att fungera, för att så här egentligen så vill vi inte helt flytta, som vi har sagt att vi tycker om den här lägenheten, men det är för mycket skit runt omkring liksom, så ja. Men så här, nu i köket, nu är jag liksom helt jävla upp och ner och vänt och kaos. Och nu så kan jag inte ens tillrätta det, för nu så ska jag ju inte ens köpa de här grejerna. Så, alltså helt ärligt, det får typ vara så här. För att grejerna får inte riktigt plats i några skåp. Och ja, alltså jag får typ stå framåt för att vara kaos här. Herregud vad... stenhård för fan. Alltså det är så här jättestora bitar av den här peanut butter-grejen. Jag tänker att jag tar en i varje. Så kan vi smaka på båda. De har verkligen inte snålat med storleken på... alltså, kockbitarna och jordnötsgrejerna. Vad vill du testa först? Cookie dough eller peanut butter-grejen? Peanut butter. Stenhårt. Skål. Vaniljglassen var god. Och inte fan med. Inte. Konstigt med jordnötssmörglass. Den här var ganska god. Eller? Både vaniljglassen och kakdegen var god. Ska jag testa peanut butter? Den tyckte jag om. Den smakar väldigt mycket jordnötssmak. Ja. Och det var väldigt mycket av de här. Det är typ såna här peanut butter cups i. Det är jättemycket av det. Jag tycker om det. Den här smakar bara vaniljglass. Alltså jag är inte så här jättestort fan av så här cookie dough glass överlag. Så jag hade inte köpt den igen. Men den smakar gott. Men den här tyckte jag var jättegod. Den är mycket sämre än... Den är jävligt cookie dough. Är den det? Mm. Ja, jag tycker inte om den. Sämre. Jag tror nog jag gillar den mer. Ja. För att jag tycker typ Ben & Jerry's är alldeles för söt. Mm. Den var inte lika söt. Den var inte söt alls. Ja. Men glassen smakar billigt. Mm. Jag känner ändå att typ det som, av det som jag har testat idag så har det varit en liten typ miss. Men jag valde typ lite tråkiga grejer. Så ni får jättegärna skriva en kommentar på era liksom favoritprodukter från Lidl som ni tycker är jättegoda och som ni så här typ alltid köper. Så får jag testa
det istället. Och med det sagt så får det faktiskt vara allt för dagens video. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!